Ja, det har ju varit väldigt, väldigt blandad. De flesta kanske bara passerar, men de som stannar upp är ju uteslutande positiva. Det finns ingen negativ respons överhuvudtaget. Jag har varit privatpersoner, men det har också varit personer som jobbar i byggnaden. Det är busschaufförer och folk från pressbyrå och sånt där som framförallt då har stannat upp i deras arbetsmiljö. De är glada för att det kommit färger. De är glada för att det händer någonting. De här gråa eller de vita väggarna är väldigt oinspirerande. Och här helt plötsligt har de någonting att titta på. Så att det är blandat. Blandat, i alla fall blandat klientel som har kommenterat väggarna. En del har ju funderat lite grann på motivet där. Och som jag beskrev tidigare så motivet handlar ju framförallt om att vi bryter ner nu de här väggarna, vi bryter ner fördomarna mot gatukonst. Vi släpper in det som en naturlig del i stadens offentliga rum. Det kan ju vara lite läskigt till en början. Men så fort vi lär känna alla aktörerna och förstå vad det här kan betyda så tror jag nog att alla förstår att det kan tillföra mycket till staden. Gud jobbat, grabbar! Mer utav detta!